Välkommen till Sportnytt. Det är Sverige och Argentina på Bernabéu-stadion. Nu är det dags för Kasper som ska slå en frispark. Här har den. Lite oefloka rörelser. Går fram till bollen. Lägger upp den. Han tar sats. Han skjuter. Ribban in! Vilket mål har Kasper Israelsson? Nu är en till. Sats. Han ser ju mål och skjuter. Nu går det över! Vilket dåligt skott av Kasper Israelsson. Ja, vi har Kasper här på studion. Vad vill du ha att säga? Jävla förbannad alltså! Fan! Jag skulle ha gått in klykan. I helvete eller? Säng av nu. Jag vill se mer. Alltså. Tryck in.